Eller hade han inte kollat kanske med sin fjärde domare Enzo Vesprini att allting var okej. Okay, då är vi i alla fall igång. Kan stänga av, ställa om Kalmar kanske. En skrabb. Ja, den passningen är inte dålig. Här går de bort sig lite bra pojkar. Dennis Hymmet får chansen och nu sitter den där. 1-0 för Kalmar. Holm Pettersson Jensen. Holm igen och en fin nick i ribban. Hamnar hela vägen och skrabb här. Och här är Sätra. Och nu är det 2-0 för Kalmar. Skrabb, Chamon och nu Hymmet. 2-3. Hymmet har ett bra skott och vilket skott han har, Dennis Hymmet! Vilken träff! Vilken match han gör! Dennis Hymmet för 3-0. Vi tar tillbaka till som vi spelar första kvart 20. Tack Olof. Tack. Häggen. Lidsholm. Lidsholm här. Vasic och här är Junosa. Och här kommer ju reduceringen. Inyosa i sitt andra allsvenska framträdande. Čosić. Inyosa. Och här Vasic! Och en jätteräddning av Ricardo Friedrich. Så nära 2-3 är BP just nu. I flera minuter. Lidsholm. Han passar på utifrån. Han gör mål! Lidsholm! Samuel Lidsholm klipper till utifrån och det är 2-3. Jensen lyfter igen mot bortre och det håller på att gå i det. Går det i ribban. Vasic returen utanför. Jensen skjuter för BP. Men så är det inte i det här fallet utan där är matchen över. BP faller. De faller med flaggan i topp.